Hallå. Det är arbetslördag. Vi lyckades häromdagen också passera 3000 prenumeranter, vilket är helt fantastiskt. Dagen blir ganska behaglig. Jag ska bara köra ett tåg upp till Eskilstuna, härifrån Nässjö. Och sen ska jag sätta mig på ett pasståg och åka hemåt igen. Tåget är i nuläget 80 minuter sent ungefär. Så jag började faktiskt för 40 minuter sedan redan. Men håller på att invänta det tåget. Så jag ska ta och skriva ut mina körorder. Och fortsätta vänta en stund till. Nu är jag bara på väg. Tagit inte tiden, så nu är det bara 68 minuter sedan. Ja, strålande vinter då. På väg ut till stationen ska vi ta. Får vi upp mot Eskilstuna. Snälltåget mot Alvesta, Lund, Malmö. Med avgångstid 10.31 beräknas avgå 10.48.
Östgötska slätten utanför Vikingstad, undrar ni nu. Jo, dels skulle jag gå på sidan här och släppa förbi pendeltåg och ett X2000 och lite så här. Plus att jag även fick larm om tjuvbrott. På järnvägen finns det detektorer placerade på banan som mäter temperaturen på hjul och axlar och så här. Så de mäter varmgång och tjuvbroms och hjulskador om man har hjulplattor och så här. Och jag hade bromsat där strax innan. Men jag fick larm om tjuvbroms på, jag tror det var 5 axlar. Var den sista var på axel 81. Här har vi tåget. Ett fleecetåg är. Jag har 2 stycken lok. Men nu har jag gått hela tåget och kollat och det, bromsarna är loss överallt. Men jag hade ändå tid på mig innan jag får rulla vidare härifrån. Så jag fick en fråga den veckan om vi hade bakljus på sista vagnen. Och det har vi inte. Men vi har de här aktersignalerna med reflekterande som vi sätter på sista vagnen. Ljus och markering att det är sista vagnen. Så nu vet ni det. Om det går ju att ta bort dem, sitter bara inställa sig. Ja, så nu ska jag ta och promenera tillbaka upp till loken som är 500 meter i den riktningen. Nu har jag kontrollerat att alla axlar är loss, att det inte var någon tjuvbroms, utan det beror bara på att jag hade bromsat där i närheten och upptäckt dem. Så att hjulen var varm. Det är sånt som tillhör det här jobbet med. Hur kontrollerar man när bromsarna är låsta? Som här till exempel. Syns det inte. Bromsblocket ligger ju emot det. Ja, då får man sparka lite på det. Då ska man att det hänger löst. På vissa ställen så hänger det liksom en mellanrum som man inte behöver sparka ens. Som här till exempel. Det syns ju klart och tydligt. Och så får man göra och sparka tills att det är löst. Så att det inte ligger emot med kraft. Så gör man. Då har vi dragkraften för dagen. RC4 1274. Och RC4 1147. Och så här ser det ut när det är multipelkopplat. Det är kopplat som vanligt. Nu hänger det kopplat i en vagn. Det är kopplet. Sen är det luftslangarna, matarledning och huvudledning. Och sen är det den här kabeln med den elektroniska informationen mellan loken. Det är inte så avancerat. Ge pådrag här i främre loket när jag kör. Så. Så får jag pådrag även i bakre loket. Såklart. Oj, soligt då. Va? Japp, då ringer vi tågklareraren och säger att det inte var någon tjuvbroms. Och sen får vi se om vi får åka vidare.
Jag väntar på tåget. Här kommer Eskilstuna. Har hunnit gå och äta en bit. Så nu har det blivit mörkt. Tåget kommer om 5-7 minuter. Det är hemskt. Och jag jobbar bara 2 dagar till. Sen har 5 veckors semester. Nu ses vi inte mer. Innan jul så önskar jag alla en god jul. En gott nytt år. Och ha det så bra.